Säsongen 1995-96 fick jag äran att göra mål på Parma. Gigi Buffon stod i målet. Nu är det dags igen. På lördag åker mitt gamla Bologna dit. Bologna ligger illa till, men jag ska hålla koll på den matchen. Sen är det fullt ut av fotboll på Boxing Day förstås också. Ska Liverpool, som har Newcastle hemma, hålla undan och hålla formen? Det får vi se, men framförallt, riktigt god jul till er alla.